Oj. Nu är jag lite väl öppet. Ramlar han ner eller fortsätter han? Välkommen tillbaka till lite Fortnite. Jag spelar solo i detta gamet och jag provade på det nya sniper- och revolver-modet. Jag testade att köra det solo mot squad. Det var fruktansvärt svårt och jag kom väl på en 10:e plats som bäst med 15-20 kills i alla fall. Men tyvärr ingenting som jag kände att jag vill lägga ut på kanalen. Så vi kör detta playet istället och så försöker jag hitta en polare eller två så vi kan spela det nya game-modet när jag har en partner in crime. Men jag tror faktiskt bara att det var en som landade just här. Eller hade jag fel? Där var inte. Oj, oj. Han sitter där och pikar. Det går väl bra om du vill. Piccadillys. En annan Piccadillys. Ska vi se till att ändra om här bara lite. Jag har skott i allt. Sen tror jag att allt annat är lootat här. Där springer han. Är han inne? Det var han inte. Yes, luring. Där såg jag att du stod. Nu har vi en liten tjugg också. Ska vi se hur vi löser detta. Jag vill ha med mig snipen med för den delen. Det börjar komma för mycket items i spelet. Fan, jag trycker den nu så får vi fullt allting. Plus att jag får med mig lite bandage med. Shit. Där har vi en sådan rackare med. Jag står inte bra nu. Dock. Så ja. Vi ser, den vill jag ha. Försöker gömma detta lite.
Precis som att det är något, ser ut som att det är något gömt i hans gamla boss. Nej, buske lite skit. Det är alltså 6 kvar och folk bara sitter och trycker, antar jag, någonstans. Oj! Nu är jag lite väl öppet. Ramlar han ner eller fortsätter han? Han fortsatte. Där satt igen. Hallå på dig. Se om jag kan vara kvar här uppe. Ja, det är tveksamt. Heal upp ska jag göra lite. Det är ändå 3 kvar alltså. Går det bara smälla in en där? Alltså, va? Frågan är om de teamar eller vad gör de? Där är nog en jag eller 2. Frågan är vad vann jag? Ja, jag fick han den sista där, ja. 7 kills, en första vinst. Glöm inte kommentera ifall ni tycker om att det är lite större bild på webbkameran. Glöm inte ge en tumme upp för en vinst. Det är alltid en vinst. Om inte annat så syns vi nästa gång. Ha det!